Låtsaskompisarnas gäng presenterar Att tappa håret. Nämen, hejsan kompis! Du kanske har hört att cytostatika och andra behandlingsformer mot cancer kan göra så att man tappar håret. Exakt hur det går till är olika för alla, men vanligtvis tappar man håret efter att behandlingen inleds. Man kan tappa lite grann, eller också så tunnas håret sakta ut, eller så tappar man rubbet jättefort med både ögonbryn och ögonfransar. Oftast börjar håret växa ut igen några månader efter att behandlingen avslutats. Men på vissa växer det ut redan innan de är färdigbehandlade. Jag känner en kille som heter Sam. När han började tappa håret var han inte beredd på det, så det var läskigt den första tiden. Han var rädd för vad andra skulle tycka och hade keps i skolan. Men kompisarna tog det jättebra. Och på tal om det, nu har du ju chansen att testa nya stilar med mössor, bandanas, sombreros eller vad du vill. Det är rätt kul. Eller varför inte prova en peruk ett tag? Du kör tingelinkort en dag, fars nästa, konstnärslockar, fake mohikan, snagg med höjd eller en hockeyfrilla med party i nacken. En stylist kan också fixa peruken precis som ditt vanliga hår. Eller så kan du bara vara som du är.